Ja. Vad ska ett bra hundprogram innehålla? Ja, det ska innehålla Pia Johansson. Och nu menar jag allvar. I'm talking to you in here, Sissela. I'm telling you. Vad gör du? I want Pia in the show. In the dog show. Yeah. Ja. Vad ska programmet heta? Yeah. Pia! Pia, Pudel Pia! Pudel Pia! Ja. Ja. Du, jag tror inte för luft här nu. Du, vad är alltså absolut bästa innehållet i ett hundprogram? Hur ska det börja för att man ska fånga? Ja. Jaha. Hur ska ett hundprogram vara? Det ska vara roligt. För att det ska underhålla tittarna. Ja, det ska vara underhållande och roligt. Ja. Jag är ledsen. Mm. För det första, ett riktigt roligt hundprogram ska innehålla Pia naturligtvis. Ja, just det. Det har vi kommit fram till redan. Det är alltid uppskattat med sig en dråplig scen där... Mm. Hur dråplig till exempel, ja, hur dråplig som helst. Mm. Jag pratar tokroligt, alltså vansinnigt skojigt. Gränslös humor. Ja. Jag ska säga, man kan gå hur långt som helst. Ja. Kan du ge ett exempel på en öppning? Ja, om du lugnar ner dig. Ja. I tokigheter, vansinnesraffel och skojigt. Sissela Sögle.